upp här. Så välkomna, slå ner så ska vi sätta igång här. Och välkommen till dig, Sara. Tack. Varför har du två mikrofoner och jag noll? För att jag är kulturredaktör. Nej, utan det är för att en går till kameran och en gång går dit. Och sen blir det ingen mikrofon. Så. Exakt. Över. Men då så, då slår jag mig ner här. Oops. Är det den här som är rundgång? Jag tror det. Jäklar vilket ljud jag kopplar. Men jag ska räcka över den till dig. Mikrofonen. Du ska inte kolla. Nej. Det var faktiskt så att min blick bara var lite fokuserad in. Det var inte... För då förstörs överraskningseffekten. Ja, alltså om jag har räknat rätt så är det här din femte roman för vuxna. Men det är din första kärleksroman, stämmer det? Jag tror att det är min fjärde roman för vuxna. Ja, och det är min första kärleksroman för vuxna. För att jag tänker ändå att min tonårsroman från 2001, Sandro Slarsida, är en kärleksroman. Fast jag inte tänkte så när jag skrev den, så jag kommit på det efterhand att det var det nog. Det skulle jag också säga, i allra högsta grad. Men varför blev det en kärleksroman den här gången? För att jag höll på med en annan bok som var så tråkig att skriva. Och om du liksom tar upp den lite högst så slipper jag. Jag höll på med en annan bok som var väldigt tråkig att skriva. För att den byggde mer på en intellektuell idé om ett ämne jag var intresserad av. Och det liksom gick väldigt trögt. Och så pockade det på någonting annat. Alltså en annan berättelse liksom ville fram där. Det låter ju lite romantiskt det också. Och det var den här kärlekshistorien. Och jag har ju alltid varit a sucker for love. Det är ju liksom sen jag var liten och läste alla Allers romaner som fanns. Farmor, hon sparade sina Allers. Och på sommaren så kom jag dit och läste avsnitten i ett svep. Och sen har jag sett Borta med vinden 5 gånger. Och jag älskar att läsa om kärlek och tycker att det finns lite för lite litteratur om kärlek. Och särskilt kärleksromaner som kanske också behandlar samtidsfrågor samtidigt. Alltså moderna kärleksromaner. Ja, det skulle jag säga är din paradgren, att väva in samtidstiden på ett... Ja, du har en jäkla fingertoppskänsla för det. Och även här, i den här boken. För den handlar ju om 35-åriga Malena som flyr stan till en avkrok i Sörmland, som du beskriver det. Och där möter hon en man som heter Nathan. Och tycke uppstår, säger man. Men vad jag tänkte på var det här med att hon ändå flyr storstaden för att på något vis leta efter harmoni på landet. Var det ett tema som du var intresserad av? Nej, det kan jag inte säga. Men alltså just, jag har aldrig liksom själv varit intresserad av att flytta till landet. Men jag tycker att om man ska ta sina karaktärer på allvar, det är ju Malena som intresserar mig som karaktär, så är hon en person som skulle kunna göra någonting sånt här spontant för att söka lugnet liksom, och friden, och tro att de här yttre omständigheterna ska kunna lugna ner hennes psyke, liksom, hennes oroliga psyke. Och hon är en sån person som bara kan göra så drastiska saker, och därför så försökte jag väl tänka mig in lite grann i hur det skulle vara att komma ut i en sån miljö när man är en storstadsmänniska som är själv. Och jag vet ju att naturen kan kännas väldigt otäck och hotfull många gånger, och mycket värre än vi som går omkring i stan. Och jag är inte särskilt rädd för att bli våldtagen på gatan, eller aldrig tänkt på det ens. Jag känner mig inte rädd i stan. Däremot när jag är ensam i ett hus i skogen så är jag väldigt, väldigt orolig. Och det var jag med om senast förra året när jag hyrde ett hus själv ute på Mallorca, högt upp på berget, och det blev strömavbrott. Alltså det var så fruktansvärt vidrigt, hemskt liksom, just med ensamheten, och det bara är liksom berg och mörker och allting runt omkring, och vem man blir då i en sån situation liksom. Och därför så, det också, blir ju också en orsak för henne, eftersom hon att söka mänsklig kontakt liksom i den miljön, för att hon klarar inte av det själv. Och sen är det också en historia för den här familjen då, som hon hyr stugan av. De tar hand om ensamkommande flyktingbarn. Hur kommer det sig att du tog med det också i historien?
Alltså det är väldigt bra fråga. Jag tror så här, om man lever i vårt samhälle idag just nu så plockar man in... Jag menar, det är självklart så man tar del av vad som sker liksom, och hur vårt samhälle förändras och vad som diskuteras och händer runt omkring. Och det kommer in naturligt i mina böcker. Jag kan liksom inte hindra det. Det bara kommer de här berättelserna. Men det som är väldigt intressant är att, alltså det är ju någonting som jag går och funderar väldigt mycket på. Det är ju utsatta människors situation i vårt land nu, för att jag tycker att jag själv är högst delaktig i, eller också att ha ett ansvar för de människorna som med i det här landet och som privilegierad. Så därför så tycker jag att därför är det ju frågor som jag hela tiden jobbar med. Men det som var väldigt spännande när jag skrev boken var att jag fick kontakt medan jag skrev boken med två killar. Alltså det här är så konstigt. Det var en kvinna som mejlade mig på Facebook och skrev: hej, jag är en pensionerad kvinna som bor på ett jättekonstigt ställe långt utanför Uddevalla. Och min man dog för några år sedan och jag gick tillbaka till min skola och frågade om det fanns något jag kunde göra. Och då fick jag kontakt med ett antal ensamkommande flyktingbarn. Och jag har kommit att bli vårdnadshavare för ett par av dem. Och nu vill jag bara berätta att en av de här pojkarna har läst en av dina böcker och han har blivit helt uppfylld av den och hela hans världsbild har förändrats och han har börjat skriva och han har börjat berätta och han har tyckt sig ha börjat förstå saker om livet. Och jag vill bara berätta det för dig så att du vet att dina historier kan göra skillnad för människor. Och det här var så otroligt liksom konstigt, för att jag skrev om en kvinna som just har börjat engagera sig, börjar långsamt engagera sig i en sån pojke och, eller ett par sådana pojkar, och jag frågade om jag fick komma och hälsa på. Så jag åkte iväg och träffade de här människorna och tillbringade en hel dag med dem. Och det gav mig också väldigt mycket till berättelsen om pojkarna. Ja, en fantastisk historia att få kontakt på det viset. Och i boken så Malena, hon lär ju känna de här pojkarna och inviger dem i litteratur också. Bland annat låter hon dem läsa Hjalmar Söderbergs Den allvarsamma leken. Som jag gör ett hopp här. Den allvarsamma leken är ju en av den svenska litteraturens största kärleksromaner. Men vilka andra romaner och texter eller kärlekshistorier har du inspirerats av när du skrivit den här boken? Finns det några sådana? Ja, det är väl liksom Jane Austens böcker som jag tycker har det där i sig. Alltså den där känslan som är liksom, åh gud, måtte de bara få varandra. Och det ville jag liksom att man skulle få i den här boken. Jag ville att man skulle känna liksom... känna väldigt mycket när man läste den, och Jane Austens böcker är mer komiska, så det är ju liksom inte någon slags det är liksom inte egentligen en sån slags bok jag vill skriva, men känslan som man kan få när man tar del av hennes berättelse tycker jag är ändå fantastisk. Sen har vi ju Jane Eyre till exempel, som jag tycker är en alldeles underbart fantastisk bok, och Svindlande höjd är också en annan, och alla dessa är ju klassiska böcker, och Borta med vinden till exempel, som är en för mig en film som jag har sett 5 gånger och som jag tycker är alldeles fantastiskt underbar. Så att det finns en massa berättelser om kärlek även i filmens värld liksom, som jag tycker väldigt mycket om. Dr. Zhivago är ju en fantastisk berättelse också. Och det kanske är det där liksom nutida kärleksromaner. Jag har inte riktigt hittat dem. Så att det var väl det. Jag tänkte, I gave it a try. Liksom. Det är bara att göra. Sen så finns det 1 miljon fallgropar. Det är ju bara så. Liksom. Ja, men det är det jag tänker. Hur jobbar man där som författare för att det inte ska bli som en allers kärleksroman? Liksom. Vad är det för fallgropar som dyker upp? Det är ju alltså de här bilderna med bultande hjärtan och liksom... Bultande kön också. Fast jag är ju så pryd så jag kan ju inte skriva något om kön. Jo, en gång gör du det. Gör jag det? Ja, det gör jag! Gud, vad pinsamt! Nej, men det är lite jobbigt när man skriver om kärlek att man inte kan skriva om sex. För jag skriver inte om sex. Jag tycker också att det är väldigt svårt att skriva om och göra bra. Men att försöka beskriva känslan i kroppen, det är ju någonting man måste göra, för att det är väldigt... Det är ju liksom nödvändigt att försöka ge sig på. Och då hamnar man väl i de här beskrivningarna som andra också har gjort. Och jag känner så här, om man hela tiden ska försöka göra tvärtom så blir det jävligt krystat. Så någonstans är det att försöka gå med och berätta på det
sättet som du vill berätta. Och blir det en liten kliché då så är inte det så jävla farligt. Sen kan man ju rensa om det blir för många. Men att försöka ändå att skriva med sitt eget, med sina egna ord på sitt eget sätt, att det är väl det enda man kan göra. Och det är klart att man ramlar ner i fallgroparna, det gör man ju då. Jag vet att min förläggare sa vid ett tillfälle, ja det här blir lite too much även för mig. Att hon strök liksom några partier som blev lite fånromantiska. Man blir ju lite fånig när man är kär. Ja. Men jag tänker så här, du har blivit Augustpriset för din första roman, alltså Sandra/Ida. Och sen senast så blev du Augustpris nominerad för boken Läxbok. Att bli det, är det liksom en peppad igen som författare, eller är det liksom Nobelprispress? Alltså att man får mer, att det skälper mer än hjälper? Jag blev ju med Sandra/Ida att jag inte skrev någon tonårsbok på 12 år. Alltså det var ju liksom, det tog väldigt lång tid innan jag skrev för unga igen, och det för att jag kände en, det är svårt att överträffa en sån succé som det blev, och att man vill alltid hela tiden toppa sig själv. Och jag vill aldrig, jag blev också ganska lätt uttråkad, så att det var också ganska skönt för mig att berätta andra slags historier efter det. Och vänta på att det återigen kanske kom upp en berättelse om unga människor som kändes naturlig för mig att skriva. Och som var väldigt olik den som jag skrev. Så att, och det är samma sak nu, nu har jag ingen tanke på att skriva en tonårsbok på ett tag. Jag vet inte, både och alltså, att det är jättekul att få uppskattning, men samtidigt också svårt att känna att man ska gå vidare när det blir... när den får den uppmärksamheten. Jag tänker att den här skulle kunna bli en Meg Ryan-film. Tänker du så? Alltså en Sleepless in Seattle, men i en avkrok i Sörmland istället. Tänker du Meg Ryan i hög fysisk person i 35-årsåldern? Men du tänker du menar en sån film. Jag älskar ju till exempel, en av de bästa, det är ju Sleepless in Seattle. Alltså hur bra är den? Den är så fruktansvärt bra. Och det som gör att den är bra är ju att de aldrig träffas förrän i sista scenen, att man håller på det. Och det har jag försökt göra här också i min på mitt lilla sätt. Så har jag försökt hålla på känslorna, hålla tillbaka känslorna. Det är ju så att Malena i boken vill inte var i en relation med den här mannen. Hon älskar, hon förstår ganska sent i boken att hon har känslor för honom, och vill inte heller att det ska bli någonting, för hon tror sig inte om att kunna älska någon som kan göra andra människor ont, eftersom han är en ganska förträfflig, underbar familjefar som tar hand om utsatta människor. Så att det är också komplikationer, både att han är den här moraliska personen, och att hon alltså att hon håller tillbaka, hon vill inte ge sig in i någonting, hon vågar inte ge sig in i någonting. Och det är ju ganska viktigt, det finns ju liksom ett motstånd där. Och det är ju Meg Ryan, hon vågar ju, men hon når aldrig fram liksom. Det är ju också ett motstånd som heter duga. Ja, men Meg Ryan, men de är ju alltid komiska. Det finns ju alltid humor i dem, det gör det ju inte i den här. Nej, kanske inte. Nej. Men en bra film och en bra bok. Nu börjar jag få ont i armen. Det var ju två. Det är inte så konstigt. Men jag tror att vi rundar av här. Ja, det gör vi. Tack så jättemycket Sara för att du kom, och jag kan rekommendera den här boken, verkligen. Det är sant som du säger att det saknas bra kärlekslitteratur på svenska. Modern. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack.